Ja, känner du för spärringen? Lite nervöst. Det hade känts bättre om du hade tränat mig. Vad står du? Jag väntar lite. Test om tidsupprepning och omedelbar uppfattning. Den tionde. Okej, men det här löser vi för sen. Vi får träna inför det. Bra. Så kan jag träna dig sen då. Ställer dig några frågor samtidigt. Vilken månad är det idag? December. Det är inte februari? Ja, just det. Det är för tidigt. Okej. När är jag född? 2002. Är det kanske 2005? Nej, 4. 2004. Ja, som om du minns hur det var när du föddes. Gör du det? Ja, nej, det är sant. Ja. Hur började du med schack? Ja, men du har ju hört flera gånger. Jag var 10 och så läste jag en bok om VM i schack. Bobby Fischer var med och spelade vann då. Vilket år var det? 1972. Vilken månad? September. 1 september. Schack. Vad hände då då? Han vann över Boris Spassky som hade vunnit varje år sedan 69. Du borde ställa upp i schack-VM. Ja. Jag hade knockat Bobby Fischer 5 minuter in. Schackmatt. Farsan, kan du hjälpa mig med en grej? Söderberg, doktor Glas. Ja. Den är väl rolig? Rolig? Ja. Det handlar om en präst som vill misshandla sin fru. En läkare som vill mörda prästen. Jaha. Jag kanske minns fel då. Nej. Läser du inte den här förra året då? Nej. Nej. Hej. Ja. Mamma kanske ska hjälpa dig. Här sitter du med den i mitt liv. Vad gör ni? Jag vill läsa doktor Glas. Doktor Glas? Den har jag läst. Vill jag hjälpa gubben? Nej, det är ingen far. Jag och farsan läser lite. Så det är lugnt. Okej. Jävlar, vad är det för lås alltså? Fokusera på ditt. Isak. Isak. Ja. Jabben ska bara piska säcken, okej? Okay? Snabbsteg in, ja. Snabbsteg ut. Vi ska sitta i muskelminnet. Gör dem ju rätt. Minnespel med det mest patient, men... Fan, jag är ju grym på det här. Du gör det skitbra. Ja. Tänk att den där målningen, den gjorde morsan på vår smekmånad.
Mm. Det blev aldrig någon buss, men det blev en puss istället. Okej, farsan, vi testar något nytt. Mm. Kan du rita av den här? Ja. Bra, farsan. Det här testet kommer ju gå hur bra som helst. Isak, tvätten! Men jag sitter här och jobbar nu. Men du... Snälla, jag kan själv. Men du kan fråga mig om hjälp. Men jag behöver egentligen bara få koncentrera mig, okej? Okay? Jag har övat färdigt med pjäsen för idag. Alltså, jag kan inte koncentrera mig om du står och flåsar mig i nacken. Okej, jag går nu. Men jag finns här, om du vill. Tack. Okej, du kan själv. Du kan städa själv också. Vänster, höger. Vänster, höger. Vänster, höger. Fokus! Fokusera, Isak! Vänster, höger. Så jag alltid hålla fokus på din motståndare, okej? Okay? Annars blir det inget jävla SM. Vänster, höger. Läs av honom, psyka honom. Hallå! Var är du någonstans? Isak, kom igen. Snyggt! Vänster, höger. Gör ett steg, tänk flera framåt. Vänster, höger. Snyggt, bra! Bra, igen! Snyggt, bra. Du kan dricka lite vatten. Det ser bra ut, du. Gullig. Hej. Jag tänkte att jag skulle hjälpa dig att plugga. Jag har gjort ett frågekort. Jag vill gärna få plugga på mitt sätt. Så, men du kan ju testa i alla fall. Hur dödade han pastorn? Men det där funkar inte, för det är läsförståelse. Inget flowsprov. Okej. Men utveckla lite. Berätta någonting för mig. Han dödade honom och ljög sen. Du har väl läst boken? Utveckla lite. Nej, snälla, alltså det här hjälper inte. Så du gör inte som jag och farsan brukar göra. Är du orolig för läkarbesöket imorgon? Nej, det kommer gå bra. Kan jag få tillbaka mina chips nu? Hoppa. Vill du ha? Nej, tack. Ja, då blir det väl en kväll. Urban, vilken våning är vi på nu? Våning 1. Mm. Vilket år är det? 2023. Och vilken veckodag är det? Torsdag. Vad är det för årstid? Höst. Och vilken månad? Vad betyder månad? Ja, nej, jag skojar. Det är november. Kall november. Okej.
Jag vill att du tittar på de här figurerna och rita av dem. Ta den tid du behöver. Ursäkta att det tog sån tid. Urban, tyvärr så har ditt tillstånd försämrats. Va? Ja, vi hade hoppats att medicinen skulle bromsa upp, men det har inte blivit så. Men alltså, han är ju skarp. Ni kanske har redan funderat på en hemtjänst och kanske ett boende åt Urban i framtiden. Det är lika bra att du skickar mig till dårhuset direkt då. Vi förstår. Nej, vi förstår inte. Han är ju fortfarande skarp. Här, farsan. Kom igen, rita den här figuren igen. Rita den. Men Isak, sluta! Han kan fortfarande, mamma. Kom igen nu, farsan. Kom igen, vi har gjort det här tidigare. Kom igen nu. Det kommer hon med sig. Okej, killar. Ni är redo? Sätt igång! Kom igen då! Jag träffade Urban igår. Han kallade mig Isak. Bryt, sa jag! Vad fan gör du? Vad i helvete är det med dig?